21.05 för matte 2b och matte 2 bc vux och sen matte 2a, det är 22.08. Vi skulle lösa ekvationen, men ser ni att det finns två termer och i varenda eh, parenteser. Så ja, Vi måste först förenkla helt enkelt innan vi kan lösa. Så Vi börjar med a. Här har vi y plus 2 multiplicerar med i plus 7 är lika med i, like I upphöjd 2 plus 32. Oh. Då tar vi den här nu då igen. Den multiplicerar med den. Så har vi i upphöjd 2 plus 7i. Ser ni det? E multiplicerar med e r i, I, I upphöjd 2 eller E I, i kvadrat. Sen i multiplicerar med 7 är 7i. Sen det nästa. Så får vi positiv 2 multiplicerar med i och 7 också. Så har vi positiv 2i och sen positiv 14 är lika med i upphöjt till 2 plus 32. Och sen ni kan samla allting. Så har jag negativ i upphöjt till 2 där och jag har negativ i upphöjd till två. De andra som, är, som kan redan, ni ser direkt att om ni har två samma äh, tecken i vänsterled och högerled, det blir noll. Alltså exakt lika äh, i vänsterled och högerled, då blir det noll. Som vi har bevisat här nu. Det här blir noll. Äh, så har vi nio i. Vi kan göra sig också minus 14 där. Minus 14. Så har vi, den här också 0. Jag är lika med. 32 minus 14 är 18 hoppas jag. Ja. Det vill säga att med 9 så har vi y är lika med 2. Testa om det går. Så har vi 2 plus 2 där uppe. Alltså I plus 2 är 2 plus 2, det är 4. Multiplicerar med 2 plus 7 är 9. 9 är lika med eh, 2 är det 2 plus till 2 är 4 också. Och jag skriver plus 32. Så 4 gånger 9 är 36. 4 plus 32 är också 36. Så ni har fått rätt svar. Okej, okay, ska vi titta på B? B. Så har vi x minus 1 i parentes. x minus 2 i parentes. Alltså minus. Och sen är lika med oj, oj, oj. X plus 3 multiplicerar med ändå värre x plus 4. Hoppas att vi klarar det. E, uff, vänster led först. Vi tar ett i taget. Den och den. Så tar vi x upphöjd till 2. Och sen vi har negativ 2x. Och Jag tar en annan penna. En annan penna. Negativ 1 multiplicerar med båda så har vi negativ x och sen positiv 2. Alltså negativ och negativ blir positiv. Eller lika Det krånglar lite. Och sedan den höger då. Vi har x multiplicerat med x och 4. Så har vi x upphöjt till 2 plus 4x. Sen vi har 3. 3 positivt, 3 multiplicerat med x och 4 också. Så har vi plus 3x plus 12. Ja. ja, vi kan, kan förenkla nu. Minus x där, upphöjd till 2, minus x, upphöjd till 2. Har vi negativ 3x där, alltså äh, negativt 3x där. Vi tittar först. Vi tittar innan, innan vi gör, förenklar ännu mer. Den här blir 0 så har vi negativ 3x plus 2, 2, är lika med det blir 7x plus 12. Då så. Negativ 3x är minst, så vi kan flytta den. Plus 3x, plus 3x och sen eh, 12 också kan jag flytta direkt minus 12 därför jag vill inte ha negativt äh, plus 12 där, minus 12. Så den här blir 0 blir det noll så har jag negativ 10 är lika med 10x. Vi drar med 10. Då har jag x är lika med 1. Testa själv. Eh, 1 minus 1 är lika med 0 nu då. Ojsan. Nej, negativ 1 ska det vara. Så negativ 2 gånger den är 6. 2 gånger 3, det är också 6. Ja, ni får testa själva, men ni tror det är rätt.